Jag har precis vaknat, vilket man kanske både ser och hör. Men det stoppar inte mig. Jag frågade nämligen om ni ville att jag skulle testa den här blondsprayen i en video. Och det var någon som kommenterade till det. Och jag tycker själv att det skulle vara kul, så därför tänkte jag göra det. Det här är liksom som en blekning i en sprayflaska. Och jag vet att det här kanske inte är jättebra. Vi säger att det sliter jättemycket, för att jag har läst några artiklar att det liksom tvättas aldrig ut ordentligt. Och det kan vara helt förrädiskt. Men jag har testat det här en gång och jag fick tips av min kompis som brukar använda den här ganska ofta. Och jag har inte märkt någonting. Det är liksom, den är inte bra för håret, men det är ju ingen blekning. Så den ska vi testa idag, och eftersom jag hade en liten testa video så tänkte jag att det kunde vara kul med den här kameran. Sen i eftermiddag tänkte jag även testa mitt nya silvershampoo. Det här är Fanola No Yellow, och jag har hört jättebra om det här. Och det ska bli jättekul att testa, för att liksom motverka att det blir orange av blekningen. Men det här är Schwarzkopf Blonde Gradual Lightening Heat Activated Formula. Ska vi kolla lite före? Förutom att mitt hår är helt fettigt, så är liksom den här biten, alltså nu har det blivit ganska bra, men den är fortfarande mörkare än det här. Den är lite mer orange. Här kan ni se en bild hur mitt hår såg ut förut. Efter det så har jag blekt håret en gång, och sen har jag använt den här. Så det har faktiskt gjort ganska mycket skillnad. Så här ser ni ännu bättre, fy fan. Men ni ser liksom färgskillnaden nu. Det som den här sprayen då ska göra är att den ska bleka håret upp till 2 nyanser. Och det här är liksom en spray som är till för typ utväxt eller att man så här vill fräscha upp håret. Och jag vet att mina ändar är ganska slitna och redan väldigt ljusa, så jag kommer inte spraya där. Och min tips till er om ni ska testa den här är att liksom bara använda den på ditt fräscha hår. Ja, det här är verkligen inte fräscht, men ditt nyaste hår, eller förstår ni vad jag menar? Och så här ser flaskan ut. Den här sprayen tror jag man kan köpa på överallt, alltså Lyko, Lens och Ica och allting. Jag köpte min på Ica för 68 kronor, så det var ju liksom billigt. Men nu tänker jag att vi går upp och så fixar vi den här sprayen. Här är vi i mitt badrumsskåp igen. Steg 1, borsta håret. Jag tror det står på lådan att man ska ha det någon timme eller någonting, och man kan ha i solen. Eller man kan ha med en hårtork. Det jag har gjort och det min kompis Michelle har gjort är att hon sprider först skitmycket i håret när hon vill ha det liksom. Och sen så låter hon det sitta typ hela dagen, vilket är det jag hade tänkt. Och det är typ hur det luktar så bra. Så, nu är det håret. Först jag hade lite. Så helst ska man ju ha det här någon dag om man inte ska gå ut. Nu så ska jag gå och spela paddel med min familj, men jag hoppas att jag inte träffar någon. Och sen för att verkligen aktivera det här, nu ser mitt hår väldigt orange ut. Men för att aktivera det här så tänker jag ta lite hårfrö. Och sen tänker jag, för att man har ju ändå ganska ofta uppsatt hår, så ska jag spraya på det här också. Jag tycker att det händer efter. Alltså jag kan redan se att det börjar bli lite ljusare, lite mer orange. Det här ska liksom mer användas som en quick fix än värsta blekningen. Men jag tror dock att den här verkar först i början och sen har en liksom avtagande effekt. Nu är klockan i alla fall 11:30. Alltså jag kommer minst på den här 4-5 timmar. Så vi ser, för sen måste jag duscha. Jag gör mig i ordning. One eternity later. Så hörni, nu är klockan faktiskt 16:30. Jag lät mig sitta i 5 timmar då. Nu måste jag gå och duscha. Så här ser det ut nu. Man ser liksom inte alls lika mycket kant här. Det är också en del gulare, skulle jag påstå, även om det var lite gult innan. Så nu har jag tänkt tvätta det här äckliga håret. Och ska visa er när jag lägger i silvershampo för att motverka det här gula. Men nu så tänker jag bara ta lite vanligt shampoo för att få ut det här ordentligt. Och sen går jag ur duschen och tar i silvershampo ordentligt. Som ni kan se så är det lite gult på toppen. Tones down unwanted yellow hues. Och då tänker jag att jag ska lägga i this bad boy i botten. För att jag har en tendens att få blåa längder. Så jag tänker att jag kanske lägger i sista minuten eller någonting. Men ja. Tänker att vi bara lägger det så här. Oj nej. Ja, sensored. Ja men sådär då, efter den här fina isättningen. Så tänker jag nu gå in i duschen. Ha i det här några minuter. Och sen typ gnugga i det hela håret precis innan jag tvättar ur det. Sådär, nu har jag duschat klart och vi hörs sen när jag har fönat och torkat håret.
Så där hörni, nu är jag tillbaka med lite smink och lite andra kläder. Och så här ser håret ut. Ni får väl själva avgöra på före och efter. Men själv så ser jag det lite ljusare och sen har jag haft solig shampoo så det är ganska mycket kallare. Om sprayen så vill jag säga att jag tycker att det gör lite skillnad. Det gör inte jättemycket skillnad, men det gör lite grann och det är liksom det jag är ute efter. Och eftersom att det är någonting som jag inte tänkt använda jätteofta eller jag har inte märkt några dåliga effekter av än, så tänker jag att jag kan fortsätta göra det ibland liksom om jag känner att det behöver fräschas upp. För att som sagt, desto mörkare liksom mer ofärgat det är här uppe, desto sämre fäster siloschampot. Så jag tror också att det gör att siloschampot fäster bättre. Om jag säger mitt och siloschampot tyckte jag det var bra. Jag hade liksom bara i det väldigt kort. Jag hade kunnat haft det lite längre här uppe tror jag. Men om jag hade haft det längre än någon minut i längderna hade de blivit blåa. Nu är de ju liksom gråa typ på gränsen. Men jag skulle vilja säga att det här är allting för det här testet. Om jag säger något så jag rekommenderar blondsprayen på din egen risk. Om du känner att du vill fräscha upp din utväxt eller liknande. Och jag rekommenderar verkligen silvershampoo, så det var inte särskilt dyrt. Jag kan länka båda de här grejerna här nere. Kommentera gärna vad ni tycker om håret och sådär. Så hoppas jag att ni får en superbra dag. Och prenumerera inte så får ni göra det. Så ses vi i nästa video. Hej då!